Klockan 5:30 på morgonen den 17 januari 1994 skakades Los Angeles av en jordbävning som orsakade ett strömavbrott över hela staden. Efter en stund började folk ringa till polisen och undra vad det var för olycksbådande moln som hängde över staden. Det de såg var Vintergatan. De hade aldrig sett den förut. Vanligtvis är himlen upplyst utav stadens ljus som döljer natthimlens ljusfenomen. Vi behöver värna mer om mörkret, så vi inte mister det. Jag heter Johannes Lindén och jag forskar om ljus och belysning vid designvetenskaper på Lunds universitet. Och här i ljuslabbet på Ingvar Kamprad Designcentrum undersöker vi hur ljus och olika typer av belysning påverkar vår hälsa. Men vi behöver också utforska mörkret mer. Vi behöver rätt ljus vid rätt tidpunkt. Vi behöver ljus på morgonen och på dagen och mörker på kvällen och på natten. Det handlar alltså om en rytm, vår cirkadiska rytm. Och vår kropp behöver den här rytmen för många av dess funktioner. Och dagsljuset är den starkaste triggern till den här rytmen. Man kan se det som en gunga som svänger fram och tillbaka en gång per dygn. Ljuset är knuffen. Och för att svängningen ska bli harmonisk behövs rätt knuff vid rätt tillfälle. Då är ljuset i resonans med den cirkadiska rytmen. Kommer ljuset för tidigt eller för sent rubbas rytmen och knuffen kan bli en obehaglig stöt. Så vi bör värna om mörkret för energins, ekologins och hälsans skull. Ljusföroreningar ökar med 2% varje år. Det uppskattas att 80% av västvärldens befolkning aldrig sett Vintergatan på grund av ljusföroreningar. Det finns fler av naturens fenomen som vi går miste om ju mer vi använder ljus. Fenomen som norrsken, mareld, eldflugor, åskblixtar i fjärran och de långa skuggorna en fullmåne skapar. Men det är inte bara på grund av naturens ljusfenomen som det finns skäl att slå vakt om mörkret. 10-15% av all elektrisk energi går till belysning. Och uppskattningsvis är 30% av denna belysning helt i onödan. Antingen så lyser den där ingen är, eller så lyser den rakt upp i himlen till ingen nytta. Det är ett enormt slöseri, både ekonomiskt och energimässigt. Till detta kommer dessutom den skada detta ljus gör, framförallt för ekologin. 30% av alla ryggradsdjur och 60% av alla ryggradslösa djur är nattaktiva. Lampor tända på natten dammsuger naturen på insekter och nattfjärilar. Djur som är livsviktiga som pollinatörer. Upplysta kyrkor kan lura fladdermöss att tro att det är dag hela tiden, så de stannar kvar i kyrktornen och svälter ihjäl. Upplysta brovalv kan skrämma ålar för att ta sig till trakter för att leka. Det är faktiskt rätt troligt att vi inte har fiskat ut ålen. Snarare kanske är det så att vi har lyst bort den. Ljuset påverkar även oss människor. Det är bara de senaste drygt 100 åren som vi har börjat lysa upp vår värld nattetid. LED-belysning har inneburit en revolution i energieffektivitet. Men detta som hade kunnat leda till en besparing verkar mer ha lett till en ljusinflation. Det vi hade kunnat spara medan vi bibehåller samma ljusmängd har vi istället använt till mer ljus. Detta kallas för rekyleffekt. LED-belysning innehåller dessutom en större andel blått ljus. Och blått ljus sprids mer i atmosfären. Ljus från LED leder således till mer ljusföroreningar jämfört med samma ljusmängd från klassisk gul gatubelysning. Ljusinflationen och de ökade ljusföroreningarna som LED-belysningen har lett till behöver adresseras. Mörker är lika viktigt som ljus, ty inget ljus utan mörker. Carpe noctem, fånga natten.